Välkomna till Johans Pokémon Go och dagens utmaning är 6 Ditto mot en Snorlax i 339 och en Dragonite i 3107. Och ja, vad tror ni själva? Jag vet i alla fall vad jag tror, men vi kör och ser vad som händer. Jag har en ny taktik, jag börjar med min lägsta Ditto och sen jobbar jag upp till den högsta. Fort, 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 fort. Åh, där dog den. Ja, såja. Undvik. Nej. Nästa kommer du starkare. Kom igen. Såja. Åh, inte hyperbib. Ducka. Dodgade och dog ändå. Såhär då, nu såhär. 2495. Nu blir det fight. Dodge. Såja, nu då. Haha, Ditto. Using Hyper Beam. Oj vad det skadade mycket. Nej. Tack. Men då. Fort. Det går väldigt långsamt. Alltså Ditto är, gör, när den utvecklas så gör den mycket långsammare. Om ni inte har förstått det. Hyperbeam då, vad händer? Så ja. Alltså det går bra. Nej, time's up. Det tog så lång tid. Så att tiden gick ut. Men kolla. Vad hände då? Inget hände. Jag kära, jag ska ta ner den här Snorlaxen nu. Nu kör vi. Jag tog den de valde. Så vi får se. Ja, jag nöter på här. Okej, nu åker tåget här, men jag lyckades ta ner hela gymmet så bål så blev helt, så jag kunde göra det till mitt gym på direkt, det var inte meningen. Så vi fick aldrig se Dragonite, men ni fick Snorlaxen. Som jag inte lyckades ta ner för att jag blev för ont om tid. Men nu har jag lagt in en Ditto i mitt gym. Och nu kör jag med en Ditto först. Nu är det första gången jag ser i alla fall mig köra Ditto mot Ditto. Jag tog in en ganska låg Ditto på gymmet och la striden med mina högsta för att se om jag... Oj. Okej, nu ska vi se här. Där. Man ser den inte ens ladda upp. Det är väldigt spännande. Man ser inte, man vet inte när Ditto har laddningsattacken. Men jag antar att jag kan göra den. Då. Jag vet inte hur, om jag kan göra den igen. Vi kollar. Ja, väldigt spännande. Alltså, vad skadar den nu då? Är det Transformer nu eller? Okej. Hej då Ditto. Vad kul att strida mot dig. +50. Helt underbart. Okej. Som sagt, Ditto mot Ditto, då har vi det experimentet klart. Alltså den man ser aldrig när den laddar upp, det är lite roligt. Och jag vet inte om den gör Transformer som attack eller inte, men Struggle skadar ju specifikt. Så jag tror den gör Transformer, den kan attackera lite med den mot sig själv. Och sen sen Struggle som skadar ännu mer. Okej. Det var alltså det, helt underbart. Jag får se vidare när jag strider mer med Ditto. Det här var ett ganska högt gym, så vi ska se om jag kan ta ner ett gym med ett lite sämre gym. Men det var i alla fall allt från Johans Pokémon Go, och tryck gärna på nästa video och så ses vi i nästa avsnitt. Kommentera gärna om ni har fångat en Ditto. Ha det så bra!